Igenom. Ni får det hårda jobbet. Hur kommer de igenom? Då är jobbet klart. Vi kommer bara vara här för att göra. Vi kommer inte göra någonting mer. Vi kommer få det tråkiga jobb. Okej. Okay. Så snabbt vi kan. Vi täcker upp eran klank nu. Ja, precis. Ja, ja. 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 Okay. Kör de. Adå. Adå. Vi ser hit. Mot upp. Jag förklarar under vägen. Nu är de ner till vänster, de är hit ner till flanken, de är ner vid stigen, åker! De går runt oss där nere! Fucking full auto. Yeah, come here somewhere. Yeah, hold up, man. We got movement on the right side, guys. We got people moving on the right side. Vi får gärna ta din träff nästa gång. Yo, Salinas, över där borta. Du vet. Du, ta honom och stick bort härifrån. Kan du ge mig lite el så hämtar Chris och tar honom härifrån. Jag har 120, jag kan inte vara så här nära. Upp! Är det någon som har sidearm? Vad som helst. Kom upp. Jävligt sidearm. Jag skulle avancera. En springer tillbaka. Vad har du? Du är framåt. Låt där i granen. Långt ut till vänster bland granarna. Grabbar! Kom igen!